Baby, I'm playing on you tonight. Hunt you down, eat you alive. Just like animals, animals, like animals, moles. Maybe you think that you can hide. I can smell yourself for miles. Just like animals, animals, like animals, moles. Baby, I'm styrning framför mål, har vi den klara? Returen i mål! Tommy Salinen, bäste målskytt i SHL för Leksand, tar vägen runt kassen, han fångar upp den där returen och lägger in den i öppet mål. Söker